Att tyda spektrallinjer. Här är två historieböcker av Cassidy och Rhodes. Det upptäcktes på 1800-talet att varma mära gaser skickar ut och absorberar ljus bara vid vissa specifika frekvenser. Där mönstret av frekvenser, eller spektrat, beror på vilket grundämne det är. Det här blev ett användbart verktyg för kemisk analys för att upptäcka nya grundämnen som helium som upptäcktes i spektra från solen. Som vore de skrifter på glömt språk gav atomspektra inget meddelande som någon kunde förstå. Så vackert skrev Weinberg i sin bok om kvantmekanik. Steven Weinberg gick bort veckan för att jag spelade in det här. Så spektroskopi, att med väsentligen ett prisma dela upp ljus till exempel från solen. Men de första som gjorde det var Franhofe 1814. Han såg svarta linjer som fattades i solljuset för att det var absorptionsspektrum. En svensk forskare jobbade vidare på det här och skrev att de konstanta linjerna är i synnerhet tvenne redan armmärkta av Fraunhofer Jag överträffar de övriga i glans, nämligen en dubbel linje i det gula och en i det gröna ljuset. Det möjligt att dessa båda linjer stundom är och gemensamma för båda spektra. Jag vågar icke förneka denna omständighet. Vem skrev det och vad var han professor i? Och I Uppsala hade vi professor Ångström i astronomi. Ångström och förstuderade studerade ljus som kom utifrån rymden. Man började alltså på 1800-talet kunna hetta upp gas och få, tvärtom, ljus som skickas ut från en gas. Och inte svarta linjer från att ljus har passerat igenom någonting och absorberats. Och I laboratoriet kunde den nederländska fysikern Seman 1897 skriva att Tanken slog mig huruvida periodtiden för ljuset som skickas ut, vilket för oss egentligen bara är färgen som bestäms av frekvensen, periodtiden är inversa av frekvensen, där spektrallinjen ligger i färg, kanske ändras när en magnetisk kraft verkar på lågan. Och För oss menar ser man en upphettad gas. Det visar sig att det verkligen händer. En upphettad gas som en blandning av syre och väte, serade mellan polerna på en elektromagnet, satte han en tråd som var blötlad i salt som innehåller grundämnet natrium. Ågans ljus undersökte han med ett gitter som får oss ett spektroskop, ett sätt att dela upp ljus i ett sånt här spektrum. När kretsen i elektromagneten slöts, alltså när man slog på ett magnetfält i laboratoriet syntes det att bägge D-linjerna, som de Fraunhofer kallar den gula linjen, breddades. Och när man ser man ser bägge, det var alltså redan känt att den här linjen består av två linjer. och ser man ska att bägge de blir bredare när man slår på magnetfältet. För oss idag som kan zooma in ännu mer kommer jag att se att de här två linjerna som är ritat inzoomat här, de splittras i sin tur upp i fler linjer. Jag kommer att fortsätta följa den historiska utvecklingen men låt mig hoppa lite till vår moderna syn på det för att kunna organisera det i huvudet. Exiterade atomer ger alltså spektrallinjer. Vad menar jag med det konkret? Vid drog fram gjorde att passera ljus genom en spalt och sätt ett prisma. Man gör det med en gammaldags lampa så får man ett kontinuerligt spektrum. För vi kan uttrycka moderna lampor som att de är finjusterade, artificiella atomer som ger lite av vilket spektrum vi vill. För att sammanfatta, spektrallinjer får man i laboratoriet från att hetta upp gas, till exempel leda en ström genom den som är en lampa, och dela upp ljuset med ett prisma. Spalten här tjänar till att kolumnera ljuset, alltså få en stråle av ljus istället för bara ljus som fått alla håll. Och spektroskopi är idag rutinmässigt som man gör på alla universitet i Sverige, till exempel Karlstads universitet. Det här var en lite mer avancerad version av det jag visade här. Istället för att bara en spalt med en springa så har man ett gitter som har man massa små springor så blir det tydligare. Så har man en liten kikare så gör man det ännu tydligare. Och när man tittar här med kikaren kan man vrida på det och fokusera på enskilda av de här linjerna. Och Som Ångström skrev, linjerna har olika glans eller intensitet. Så att den här vätgaslampan ser ut att lysa lite lila. Det betyder att de violetta linjerna i vätgas kanske är lite starkare än de linjerna i till exempel rött. Om man tittar på det historiska kortet av Fraunhof från 1814 ser vi också traditionen som finns i experimentell fysik. här. Du som sökt efter tillämpningar i gatubelysning så har vi natriumlampor. Som är de som lyser gult därför att natrium har stark intensitet i den här gula linjen. Då kanske har hört att man kan spara pengar om man byter ut sina gamla lampor mot ledlampor. Då kanske någon tänker att det är som Marcus pratade om är något gammalmodigt. Ja, historiskt kan vi säga att förståelsen av sånt här började i atomer som natrium, alltså naturliga atomer. Men från den förståelsen kommer vi att ganska konkret se i den här videon hur vi går vidare till artificiella atomer. Då man designar energinivåer, bland annat med hjälp av halvledarfysik. Så om vi hoppar från seman 1897 till Bohr 1913. Enligt Cassius bok var studiet av spektrallinjer centralt i utvecklingen av kvantfysik 1925 1927. Det tidigt försök 1913 var av Heisenbergs mentor Nils Bohr i Köpenhamn. Bohr hade i sin tur som mentor Rutherford i England. Och Bohrs modell var det här med kvanthopp, att elektronen i atomen är atom ett kvanthopp ner, skickar ut en foton och det är det som är spektrallinjen. Bohrs atommodell ser ut ungefär så här. Nu tänker jag beskriva den i detalj och sen en liten räkneövning på den. Det var känt långt innan Bohr, faktum att Rutherford skrev att Bohr lärde sig det på universitetet, Svenske forskaren Rydberg hade redan pusslat ihop från mätdata av spektrallinjer att man kunde få spektrallinjerna i väte genom att ta Rydberg-energin i elektronvolt som är den energi som en elektron får när den passerar genom spänningen 1 volt. Det är drygt 10 minus 19 joule. Den energin, om man delar den på ett heltal i kvadrat så tar man skillnaden på två stycken energinivåer då får man de spektrallinjer som faktiskt uppstår i, i till exempel upphettad vätgas. Så det var redan känt. Och Rutherford, vår chef, hade redan föreslagit planetmodellen för atomen 1911 efter att han upptäckt atomkärnan. och Tomten hade upptäckt elektronen, så var det naturligt att slå ihop de modellerna och säga att atomen ser ut något sånt här. Det är lite historiskt för neutronen som jag här var inte upptäckt då. Men okej, vi fortsätter. Rutherford så tänkte sig alltså verkligen en klassisk planetmodell. Protonerna är i mitten, som solen, och elektronerna går runt som planeter. Man kan få lite bättre känsla kanske om man tänker på satelliter istället för planeter för man kan påverka de här banorna på ett visst sätt. Så Tänk dig lite mer som rymdstationer som går runt jorden. Så förklarar gymnasieboken Ergofysik 2 det. Låt mig citera gymnasieboken. Till skillnad från satelliter som kan lyftas i vilken energinivå som helst Atomers energinivåer är kvantiserade, kommer från latin kvantus hur mycket, och det är samma ord som är kvantitet på svenska, eller ICA kvantum, som är en mängd. Men här betyder alltså kvantum, den minsta möjliga mängden. Det, vill säga att det finns inga energinivåer mellan nivå 2 och nivå 3. När en atom sänder ut ljus, tar atomen ett språng, eller ett kvanthopp, från en högre energinivå till en lägre energinivå. Man skulle kunna säga att den faller, men det har inget att göra med tyngdkraft, så det kan vara lite förvirrande. Det är att säga kvanthopp i bägge fallen. Varje språng, eller kvanthopp, ger upphov till ljus med en bestämd frekvens. Ljuset från ett sådant språng kallas spektrallinje. Det är alltså från gymnasieboken Fysik 2. Bohrmodellen var att det finns bara de här banorna, det finns ingenting mitt emellan. När elektronen gör ett kvanthopp så skickar den ut en foton. Och den historien för sig är att Einstein hade kommit på 1905 att ljus består av partiklar, det minsta möjliga energikvantat, som Einstein använde ordet, för ljus är Plancks konstant H gånger frekvensen hos ljuset. Som alltså motsvarar färgen. F är frekvens eller färg mer konceptuellt. Så de här abstrakta linjerna här ska ersätta Rutherfords planetbanor. Och När det blir så här abstrakt så kan det vara värt att direkt påpeka. Fysiker ofta ritar ofta horisontella linjer. När man pratar om elektronens tillstånd som motsvarar planetbanorna. Men när vi ritar vertikala linjer så är det själva spektret. Det är alltså fotonenergierna som motsvarar så de här färgerna. Medan det här är elektronenergierna. Hopp är energins bevarande. När den här är ett hopp ner så finns det tillgängligt skillnaden i energi för att skapa den här fotonen som vi sen ser i vår lilla spektrometer. Men direkt när vi tänka på det lite grann börjar många frågor och det hade redan vår chef Rutherford kommenterade. Jag tycker det verkar som att du måste anta att elektronen vet i förväg var den tänker stanna. Det verkar lite konstigt att den ska hoppa här från till hit, det finns ingenting emellan. Men jag skulle kunna hoppa vidare, för jag har skrivit två här och inte ritat ut energi 1, Det kanske är här nedanför någonstans, för att illustrera att redan enligt Rydbergs analys så måste det finnas hopp mellan flera olika sådana här nivåer. Standardursäkten man ibland ger på låg universitetsnivå är att ja, borrmodellen ändå är förlegad, så att man ska inte ta det på för mycket allvar. De här aspekterna av borrmodellen är inte förlegad. Det är i så fall Rutherford modellen som är förlegad. Det var som sagt Einstein som kom på det här med fotoner. Einsteins svar väldigt kortfattat på varför den här elektronen vill uttaget hoppa ner är att det finns fler fotontillstånd i gasen utanför atomen än bara de här två möjliga tillstånden som elektronen har i det här fallet. Mer möjliga tillstånd är mer möjligheter och mer möjligheter i sannolikhetslära är mer sannolikhet. Och det kallas med ett fint ord entropi. Det större sannolikhet att får sju på två sexsidiga tärningar än att få 2 därför att det finns fler kombinationer som ger sju med två tärningar. Vi återgår till Bohr. Vad var Bohrs egentliga bidrag här? Om Rydberg redan hade uppmätt energin och skrivit upp den här formeln och Rutherford redan hade kommit på det här med elektroner och atomkärnor. Då, sensationellt nog lyckades Bohr räkna ut Rydberg-energin från Plancks konstant H. Men den enkla formen är lika med det här. Så man gånger ihop de här naturkonstanten så får man 13,6 elektronvolt. Inom 7 av det då experimentellt uppmätta värdet en amerikansk fysiker kommenterar att det finns inget i världen som imponerar en fysiker mer än numerisk överensstämmelse mellan experiment, alltså Rydberg, och teori, alltså Bohr. Och jag, den här amerikanska fysikern, tror inte någonsin det kan ha funnits en numerisk överensstämmelse som var mer imponerande än den här. Jag kan vittna om det, för jag minns när den kom. Du kanske tycker att ja, men det här var en massa konstanter som jag ändå inte känner till, så vad var egentligen stora vinsten om Rydberg redan har mätt upp det här? Jag låter snabbt säga vad konstanterna är. KE är en konstant i Coulombs kraftlag för elektrisk kraft. Den var redan känd. ME var elektronmassan, som Thomson hade uppmätt, redan känd. E var -E elektronladdningen som också Thomson och andra hade uppmätt. Så Borg gjorde en fysisk modell som räknar ut det här, från att prata om centripetalkraft och andra sätt att prata om banor. Klassisk fysik. Och sen kopplade det till Plancks konstant. Som Einstein redan har sagt var det som var proportionalitetskonstanten mellan fotonenergi och fotonens frekvens. Så 1913 när Bohr skrev sin artikel, så var alla de här konstanterna kända. Så Bohrs bidrag var att koppla ihop de här kända konstanterna med den här konstanten som till att börja med inte hade något att göra med de här konstanterna. Så för att bekanta lite med det här, även om du känner till det här, gör den här övningen lite snabbt. Spektrallinjerna i Balmer-serien som är en del av spektrat från vätgas, när man tittar på vätgas med en sån här spektroskop. En del av spektrallinjerna kommer från att elektronerna i upphettad vätgas faller ner eller kvanttoppar, från till exempel en lika med 3 eller en lika med 4 till en lika med 2. Räkna ut fotonens våglängd och därmed färg. Men andra ord, om vi tar det här kortet från den här Wikipedia-sidan, så vi kan tänka oss att det var känt på Bohrs tid, även om det kanske inte är ett så fint kort. Räkna ut från den här formen precis var de här borde vara, och då visar de sig vara där också. Och vi säger att energin för tillstånd 3 hos elektronen, och 3 betyder bara en numrering som börjar med 1 som är grundtillstånd, 2 och 3, och Varför var uppgiften bara att hoppa till 2 här och inte hoppa ner till 1? Ja, vi ska se det snart. Energin för elektron i tillstånd 3 är Rydbergenergin, 13,6 elektronvolt. Delat på det här heltalet, 1 som bara numrerar tillstånden i kvadrat. Och Minus det för att det är en bindningsenergi, det är en bunden energi. Noll energi har vi definierat som energin som krävs för att helt slå bort elektronen från väteatomen. Medan i tillstånd 2 så har elektronen den här energin, vi stoppar in 2 i den här formen. Och innan vi stoppar en tal nu så kan vi försöka gissa vilken av de här linjerna skulle kunna vara. Ja, uppgiften var att högre 1 till en lika med 2. Så om vi tar något högre än till exempel 4, blir det mer energi. Och frågan är, mer energi, är det blått eller rött? Har mer energi är högre frekvens. När någonting svänger snabbare har det mer energi. Och högre frekvens är kortare våglängd och det är blått. Så foton i blått ljus har mer energi än en foton i rött ljus. Varje foton av en viss frekvens har bara en specifik energi, det är det som är ett kvantum av energi. Det finns ingen halv foton. Ja, men nu stoppar vi en tal här. Då ser vi att det här blir 9 och det där blir 4. Vi kan stoppa en tal här eller så kan vi bryta ut ER. Så får vi en fjärdedel minus en niondel. Jag kan räkna ut det. Så får jag 1,9 elektronvolt ungefär. Det är alltså enligt bohr modellen men även enligt Rydbergs fenomologiska modell. Skillnaden på de här två energinivåerna hos elektronen. Men nu är frågan, var är fotonen som jag observerar från det här kvanthoppet? Då tar vi Einsteins formel, E är lika med H gånger F, löser ut F är lika med E delat på H. Och stoppar in den här energin i 1,9 elektronboll hos fotonen, för vi använder ju energins bevarande, att kvanthoppet gav fotonens energi. Vi delar på Plancks konstant i den här praktiska enheten och får 1,9 och 4,1 är 0,46 per sekund. Det är ungefär en halv svängning per 15 sekund, som är en pytteliten bråkdel av en sekund. Typ på ett minus 15 sekunder. Men vad är det konkret som svänger här? Ett genom sekund är hertz och hertz känner du ofta till från radiofrekvenser. och Det är det man skickar ut med en antenn. Så i klassisk fysik producerar en antenn elektromagnetisk strålning. och Det här var känt på slutet av 1800-talet. Frekvensen i strålningen som går ut ges av frekvensen på hur mycket laddningarna svänger i antennen. Och sen får man enligt klassisk våglära, får man våglängden som hastigheten hos vågen delat på vågfrekvensen. Hastigheten hos vågen är ljusets hastighet som du kan slå upp. Så delar vi på den här frekvensen vi hade. 3 genom 0,46 är drygt 6. Vi har kvar 10,8 här. Och 1 genom 1 genom 50 är 50. Så vi får så här många 15 meter. 50 är 10 på minus 15. och mikro är 10 på minus 6. Så det skiljer nio storleksordningar. Så 6,5 gånger 10 upphöjt femtometer är 0,65 mikrometer. Det här är också ett okej okay svar, men man ändrar den här prefixet femto så att man får något som man inte får kvar någon 10 på här. Men nu ska jag veta vilken färg det här 0,65 mikrometer är. Jag gav tidigare i nanometer Franhofer spektrum. Och en mikrometer är 1000 nanometer. Så 0,65 mikrometer är 650 nanometer och då ser vi att det är rött. Så det måste vara den här linjen i balmerdelen av vätgasspektrat. Och nu kan jag också besvara för uppgiften som kommer från gymnasieboken är just till 1 lika med 2 inte till grundtillståndet 1 lika med 1. Ska man hoppa till grundtillståndet så blir det mer energiskillnad och då hamnar det ute i ännu högre energi utanför synligt ljus. Så den här serien var den första som upptäcktes för den var i synligt ljus. När man hade utrustning som kunde mäta spektrallinjen in i infrarött eller ultraviolett eller utanför det till och med. Så vad var poängen? Det var klart, mindes Bohr mot slutet av sitt liv, att det var hela poängen med Rutherford Atomen som modell, att vi hade något där vi inte kunde komma vidare på något annat sätt än genom radikal förändring. Bohr menade att det här var en skarp och tydlig modell, men ytterst var den inte gångbar. Vad menar Bohr med det? Jo, Weinberg förklarar så här: I härledningen alltså den här uträkningen som gav den här formeln. Använde Bohr klassisk strålningslära. Att spektrallinjernas frekvenser borde stämma överens med frekvensen hos elektronernas banrörelse, alltså som en antenn. Men antog det bara för banorna längst ut, de med stort värde på lilla n. Ljusfrekvenserna beräknade för övergångarna mellan lägre tillstånd, som en är lika med 2 till en lika med 1, eller en lika med 3 till 2 som vi gjorde nyss stämde inte alls överens med barnfrekvensen för varken tillståndet innan eller efter kvanttoppet. Så Bohrs arbete representerade ännu ett stort steg bort från klassisk fysik. Bohr kallade det korrespondans, att kvantteori skulle korrespondera, alltså motsvara klassisk fysik, när kvanttalen blir stora. För stora kvanttal, höga energitillstånd, märks inte den här finkornigheten, den här stegvisa energierna så alltså mycket. För att väldigt hög energi stora kvanttal, så ligger de här tätare och tätare. Prova gärna att räkna ut några fler höger och se att de ligger tätare och tätare i energi. Då uppför man sig mer och mer som klassisk fysik. Så det missvisande att säga att Bohrs modell var klassisk, den var ett stort steg bort från klassisk fysik mot kvantfysik. Och Ett av nyckelstegen för att komma vidare var just zeeman effekten slå på magnetfält som jag tog upp tidigare. Låt mig istället för semans natrium ta kadmium, nummer 48 i så sätter vi en elektromagnet precis som Seman gjorde. Jag tänker också för stor aspekt att med en sinnrik optisk apparat som kallas en fabri perot interferometer Då får vi en så här fin bild. Den här elektromagneten som beskrivs i den här Youtube-filmen. Där man satt in en lampa här och som satt elektromagneten runt. och Så drar man på en ström i de här spolarna som vi kan översätta till visst många Tesla-magnetfält som den här lampan utsätts för. Så stirrar vi på lampan med en bättre optiska apparater än den här lilla kikaren vi hade förut. Och de har studenterna gjort den här fina lilla filmen vad man ser när man tittar på kadmiumlampan genom den här fina förstoringen. Titta noggrant, ser du att när vi drar på magnetfältet så breddas linjerna som Seman sa. Men efter ett tag ser vi att när uppläsningen är tillräckligt bra så ser vi att det blir tre linjer. Det är inte bara att de blir tjockare. Vi tar igen först, breddas linjen. och Det ser vi ungefär där, att det blir tre linjer av en linje. Och en duktig student kan då göra det kvantitativt. Alltså om vi drar på så här många tesla på vår lilla vridknapp som vi kan tänka oss. Då kan vi översätta fotonenergierna, här, det här röda, till viss mycket energiskillnad, alltså en splittring energi. Mellan en inre ring och en yttre ring kring den ursprungliga ringen. Om vi prickar in det så ser vi att lutningen i den här kurvan är ungefär 50 mikroelektronvolt per tesla. Och då ser man för att om det här är mikroelektronvolt och där är Tesla, som vi hade gått bort till en Tesla här borta någonstans så har vi kommit upp till ungefär 50 i Y-led. Så den här linjen i kadmium splittras tydligen upp i tre linjer. Och för en Tesla är den splittring ungefär 54 mikroelektronvolt. Alltså en pytteliten splittring jämfört med energiskillnaden vi hade i bormodellen som var i hela elektronvolt och inte i mikro. Några experiment ger 58 mikroelektronvolt per Tesla och det kallas en bormagneton, my Grekiska my b för bor. Det betyder bara att det är en slags måttstock på hur spektrallinjerna i en viss atom svarar på ett yttre magnetfält. Som en parentes, man kan ju finliret och sätta på ett polarisationsfilter på den här kikaren. Och Då försvinner vissa spektrallinjer. Och det används faktiskt i ett test av snärelse eller entanglement. Till exempel Weinfuthers grupp i München. som gör det här i rubidium, då elektroner i rubidium hoppar ner i snärj med, vil med vilken sorts polarisering det är hos fotonen den skickar ut. Och Det har jag en annan video Men nu går vi tillbaka till den historiskt tunga frågan om natrium istället för kadmium. Och en naturligt splittrad gul spektrallinje sa ju redan Och Nu betraktar jag lite igen i moderna ögon. Att en yttre elektron är natrium. Vi ska återkomma sen till att P står för att, att elektronen har rotation kring atomkärnan. Medan S står för att det inte har någon rotation kring atomkärnan. Så i det här tillståndet så har vi minus 5,14 elektronvolt. Och det här tillståndet minus 3,04 elektronvolt. Härifrån här från det dit ska det ska en viss specifik gul linje. Skillnaden här är drygt 2, så är det är lite mer energi än röd, som vi hade i exemplet nyss, och det hamnar vi i gul. Men om vi tittar noggrant så såg alltså redan se att den är naturligt splittrad. Ungefär 0,0021 elektronvolt, alltså runt 2 millielektronvolt. elektronvolt. Skillnad på de här två energitillstånd som man konventionellt kallar 3P3 halva och 3 p 1 halv idag. Det var inte så på Semans tid. Utan det C man kunde se var att det var ungefär en halv nanometer mellan de här två. Det motsvarar att fotonen som skickas ut i det här kvanttoppet hos elektronen har ungefär den här våglängden. Och fotonen som skickas ut i det här kvanttoppet och den här elektronen har den här våglängden. Och Skillnaden är ungefär 0,6 eller drygt en halv. Du kan själv slå upp de här våglängderna på amerikanska NIST standardinstitutets webbsida. Om du söker på natrium ojoniserad och intervallet som intresserar är intresserad av. Och Det står mer om det här på den här fina Hyperphysics-sajten. Men för att vara tydlig nu, där här är naturligt splittrat. Det är innan vi drar på ett magnetfält i labbet. Så var kommer den här splittringen ifrån? Jo, elektronen upplever ett magnetfält vid sin position. För den kan betrakta som att det är protonerna i kärnan som går i bana kring den. Och Då producerar de ett magnetfält i elektronens position enligt Ampères lag. Som vi kan få med så här, att de en elektrisk laddning Antal elementalladdningar z gånger e. Går en cirkel med radie r med en hastighet v. Då är det upphov till ett magnetfält b tesla. Det är alltså klassisk fysik hur ett magnetfält uppstår från att en laddning rör sig. Och enligt klassisk fysik så är det så kallade rörelsemängdsmomentet. Eller hur mycket snurr någonting har, hur mycket rotation. ges av massan gånger hastigheten gånger radien roterar vid. Och enligt kvantfysik så är rörelsemängdsmomentet snurret ges av ett heltal l Gånger heltal eller till själv plus 1, roten ur det. Gånger Plancks konstant genom 2pi som är h sträck Om du aldrig hört talas om det här, stoppa bara in L lika med 1 i den här formeln. Då får du roten ur 2 här påstår jag. Och så Gånger plankskonstant konstant genom 2pi som du kan slå upp. Då vet du hur mycket rörelsemängdsmoment, hur mycket av den här kombinationen, som det finns i det här systemet. Så Då kan du från det räkna ut farten, stoppa in farten här och få ut magnetfältet. Så prova att göra den uträkningen. Jag tänker inte säga svaret här utan jag tänker gå vidare. Den naturliga situationen var alltså att det fanns ett inre magnetfält från att protonen ser ut att gå i bana runt elektronen och därför ger ett inducerat magnetfält vid elektronens position. Och Det kan vi inte skruva på så att säga. Men om vi som ser, man slår på ett svagt externt magnetfält nu, och med svagt menar jag någon enstaka Tesla och inte många Tesla. Då splittras det så här lustigt att ena splittras till fyra linjer och den andra splittras till sex linjer så vi får tio linjer. Heisenbergs Mentor Sommerfeld i München argumenterat att det skulle finnas 2 gånger j plus 1 tillstånd hos elektronen för ett visst heltal, ett j, som representerar det totala snurret, det totala rörelseomgängesmomentet. Men 2 gånger j plus 1 om j är ett heltal, är alltid ett udda tal. Till exempel om j lika med 1 så blir det här 2 gånger 1 plus 1 är 3, om j lika med 2 så blir det 2 gånger 2 är 4 plus 1 är 5, och så vidare. Det lustiga med den här typen av historiska argument i efterhand är att det var redan jämnt antal den ursprungliga splittningen i natrium. Så ibland är det svårt att förstå hur folk tänkte förr i tiden. Så låt mig beskriva det ur historisk synpunkt från Cassidy. Dommerfeldt invigde tidigt Werner Heisenberg när han först började på universitetet, till mysterierna kring semanspektroskopi. Hans alltså datakällor i Tübingen, alltså experimentalfysiker i som hade suttit och hett upp gas, slagit på magnetfält, hade skickat nya Seman-data hösten 1920. Dommerfeldt arbeta baklänges, alltså detektivjobb, och tyda de här observerade spektra till kvanthopp som gav upphov till dem och lyckades reducera mätdata till ett nytt heltaligt kvanttal. Och de kallades fält L och M. Det verkar motsvara någon inre gömd rotation inne i atomen. Fyra veckor efter att Heisenberg börjat hos honom föreslog Sommerfeld att han skulle analysera data, alltså Heisenberg. Sommerfelds brådmogne precocious, på engelska, doktorand, rapporterade att C man linjerna gick att få från stationära tillstånd, de här Nils Bohrs energinivåer, om man inte tillskrev heltal utan halvtal till varje tillstånd. En halv, tre halva, fem halva och så vidare. Så man får jämnt antal splittringar här. Det är omöjligt, svarade Sommerfeld. Det enda vi vet säkert om kvantteori är att vi har heltal, inte halva heltal. Men här som vi fick ändå skriva en artikel, Sommerfeld trodde väl att han hade varit någonting på spåren, och det är den som Cassid i sin bok kallar Core Model. Heisenbergs kollega i Leipzig, Hunt skriver en kommentar om det i Heisenbergs samlade verk. Den speciella rollen hos rörelsemängdsmomentet En halv låg i faktumet att den inte betraktades, alltså Heisenberg struntade i det, i processen av hur man kvantiserar rörelsemängdsmoment, som egentligen bara framträdde mot 1925. Så en felaktig, inkonsistent teori, som den här Core från 1921, gav ändå korrekta resultat, för att, för att Heisenberg hade jobbat baklänges från experimentdata. Heisenberg och även Sommerfeldt bedrev fenomenologi, Fenomenologi betyder att man kan ha interna motsägelser, man följer inte riktigt reglerna, men beskriver experimentdata. Så är det av något värde ändå. Återigen, med moderna ögon, hur ska vi se på det här? Jo, vi ser på det som att om vi jobbar baklänges från de här experimentdata. Då kan vi rita ett sånt här nivådiagram. Där den ursprungliga nivån 3P har 4 plus 2 nivåer som är skilda i energi. Så vi försöker rita hyfsat skalenligt här i höjdled. Men jag ritar hack här för att se att det är ganska långt emellan de här jämfört med hur mycket jag har splittrat här igen. Som vi sa, de här splittringarna var ju pyttesmå mikroelektronvolt per Tesla. Så de här små splittringarna är mycket mindre än de här två elektronvolt som är det här stora hoppet. Och varför nu då 4 plus 6? Jo, om du kollar på alla möjliga kvanthopp mellan de här 4 plus 2 till de här två nivåerna. Jo, då får du 2 gånger 4 plus 2 möjliga kombinationer, alltså 12. Till exempel den högsta till den högsta här, den högsta till den näst högsta här, den näst högsta här till den högsta här och så vidare. Men två av dem är förbjudna enligt klassisk fysik. Därför att om man skulle hoppa så här högt till ända längst ner. så skulle elektronens totala rörelsemängdsmoment J som är L plus S där S är elektronspinnet. Som inte var känt 1921 poängterar jag, Ändras med mer än plus minus en enhet som kommer från att en foton skickas ut som bär plus minus ett rörelsemängdsmoment i kvantfysikenheter. Om man tar bort de här två röda så blir de här tio hoppen kvar. Och det är de här tio hoppen här, där de fyra linjerna här motsvarar de här fyra. Och de här sex linjerna motsvarar de här sex hoppen. Så en liten övning för att återskapa en liten del av Heisenbergs Anletes Svett som han satt och skrev där i sin gamla gymnasieanteknisk när han just hade börjat på universitet. Jag räknar ut energisplittring Delta E i ett givet magnetfält 1 Tesla. Med den här modellen, där jag använder en hel del modern kunskap, men det ska lite grann ge känslan av vad Heisenberg gjorde. Där en uppmätta bormagnetorn som vi redan stött på. Så den här borrmagnetonen, my är det som bär enheten här så att det blir elektronvolt här borta och vi har Tesla där. Så de här GL och MJ är dimensionslösa konstanter. Och MJ det är oss emellan, Z komponenten av totala rörelsemängdsmomentet. Men du behöver veta att det är något sätt att hålla reda på de här energinivåerna. Så tänk på att här är det som att försöker göra det här baklänges. Man hittar på sådana här för att få rätt energisplittringar som ger rätt uppmätta spektrallinjer. Och Du behöver då veta vad det här GL är. Här är det som jag syftar det i sin artikel på -D. och LAND-faktorn kan jag bara ge som en liten tabell. De här tillstånden uppe kallas 3 p halva. För totala rörelsemängdsmomentet J är 3 halva. Den här kallas 3 p 1 halv. Och de här kallas 3 s halva som jag skriver här. Så för den här gruppen så är g lika med 4 tredjedelar. För den här gruppen är G lika med 2 tredjedelar. Och för den nedersta gruppen är G lika med 2. Det som är mer avancerad student kan försöka bevisa formen som ger det här. Men det är långt över kurs för en grundkurs. Det är något som är på universitetsnivå på kanske andra eller tredje året. Men Är du intresserad så titta i den här matematikafilmen som jag lagt ut. Vad kan du komma på en tentafråga om det här? en sommarkurs? Jo, utifrån följande Wikipedia-text från det här datumet och Cassels biografi förklarar varför Heisenbergs artikel från 1921, den här Core Model, den här, var så viktig för kvantfysikens utveckling trots att den var fel. Och Det här är texten från Wikipedia-sidan. Det vill att det har att göra med spinn hos elektronen. Uppgift B räknar ut energisplittringen som orsakas av ett externt magnetfält på valfri spektrallinje i upphettad natriumgas. Och den normala semaneffekten, bägge sorterna kan man idag bara kalla semaneffekten, är av stort intresse för en av de absolut viktigaste frågorna i fysik överhuvudtaget som jag förstår periodiska systemet. Att vi har stegvisa tillstånd, där 1 lika med 1 lika med 2 i Bohrs modell. Och så har vi Pauli-principen som säger att ingen elektron får vara i samma tillstånd som någon annan elektron. Det förklarar periodiska systemets struktur, som är viktigt i mina kurser att förstå. Bohr hade alltså kvanttalet n i den här formen. det här är n. Det är den totala energin, både elektrisk lägesenergi, att atomkärnan håller fast elektronen med elektrisk kraft, och rörelsenergi från att den rör sig runt atomkärnan. Sen var det Sommerfelds som intresserade den här inre rotationen som beskrivs av två kvanttal, l och ml. Det var den här inre gömda rotationen in i atomen. Som var ett heltaligt kvanttal. Vi tänker idag att det här är beloppet på rörelsemängdsmomentet och, och det här är z-komposanten. Det är alltså heltal det här. Sen den här sista var det Pauli som kom på. Det är spinnet hos elektronen, det antalet värdet plus minus en halv. Så vi säger idag att det var därför som Heisenberg fick göra så här, här Och Det är därför det här uttrycket kan ge ett jämnt tal. Och inte bara udda tal som det bara kan göra om j alltid är heltaligt. Och Det är alltså rörelsemängdsmoment, det är alltså rotation runt atomkärnan hos elektronen. Det är hela tiden elektronernas tillstånd vi anger när vi pratar om periodiska systemet. Så ett bra periodiskt system anges den så kallade elektronkonfigurationen. Hur elektronerna så att säga är organiserade i atomen. Om vi tar till exempel grundämnet kol som är viktigt i allt organiskt. Med ett yttre skal som betyder bors energi lilla n en lika med två. Det kallas av historiska skäl L-skal. Medan n lika med 1 som i alla här fallet kallas k-skal, och så vidare. De här historiska beteckningarna kan man glömma. Men tyvärr, för som Sommerfeldts kvanttal l så finns de kvar. Så S betyder l lika med 0. P betyder l lika med 1. Det enda vi behöver förstå är att kunna översätta det här 2. Det är Bohrs lilla n lika med 2. S betyder l lika med 0. 2 betyder n lika med 2 igen. P betyder l lika med ett. Och Hur många elektroner det är i varje sånt här underskal det är resultatet som står här uppe. Så det är två stycken här. I tillståndet 1 lika med 2 lika med 0. Och det är två elektroner i tillståndet 1 lika med 2 lika med 1. Vi ser att det bara får plats två stycken i det här 2S-skalet. Det får plats åtminstone upp till sex stycken i det här 2P-skalet. Och att det finns sex stycken grundämnen i den här delen av det systemet. Att det finns sex möjliga sådana här beror på att det finns för L lika med 3 möjliga värden på ML. som är plus, 1, 0 och minus 1. Så finns det två värden på spinnkvantalet. En redundans här, 3 gånger 2 är 6. Så i det här 2p-skalet fick det plats 6 elektroner här. Och det är Därför är det 6 stycken grundämnen här. Och när skalarna blir fulla så kommer man till ädelgaser. Och Det är det som är periodiskt systemet, att det upprepar sig. Det är periodiskt. De som är längst ut är stabila. Hela och neon som gaser är enstaka atomer. Va? De behöver inte bilda någon bindning med någon annan atom för att vara stabila. Hur de med andra gaser, till exempel syre? Jo, som du säkert vet från kemin så bildas syreatomer syrgas O2. Det vill säga, syreatomen är inte så stabil för sig utan den vill gärna hamna i en kemisk bindning. Vi diskuterar i en annan video hur det också följer från kvantfysik. Men det är inte bara gaser utan även fasta ämnen. Till exempel kol har fyra valenselektroner. Två där och två där. Två plus två är fyra. De kan bilda till exempel diamant som har fyra grannar per atom. Det kan bli också grafit som har tre grannar per atom. Och vi har haft ett föredrag om former av kol. Då man ser de här olika formerna som diamant och grafit, att de bägge består av ett kol. Att det är olika former beror på just hur atomerna förhåller sig till varandra. Utifrån de här elektronkonfigurationerna hos enskilda atomer. Medan kisel, som används i halvledarfysik, till exempel i processorn i din mobil och din dator, samma spalt som kol, det är fyra valenselektroner, fyra stycken elektroner ytterst, så här som i kol. Och då kan man dopa kisel, vilket man gör i transistorer och halvledare. Till exempel med grundämnet bor, som är det här. Det är inte uppkallat efter Nils Bohr. Det fanns långt innan Nils Det här grundämnet i alla fall har en valenselektron färre än kisel. Så om man blandar i bor i kisel så blir det så att säga ett hål över. Och det hålet kan sedan bidra till elektriska ledningsegenskaper. Det är den här typen av kontroll som gör att man kan designa elektriska ledningsegenskaperna hos dopat kisel. Något som jag inte hunnit prata om här är vad är det här spinn? Men en helt annan diskussion. Det är inte en rotation runt egen axel. Varför ska man ens komma på idén att prata om det? Jo, i den här Rödefrån-modellen så är det väldigt naturligt att tänka sig att om jorden går runt solen på ett år så kanske elektronen också snurrar kring sin egen axel som jorden gör på ett dygn. Så det kanske hjälper lite att hålla er på de här kvanttalen och tänka att det här är rotationen som jorden går runt solen. Och det här är något som väldigt avlägset skulle likna en rotation som är jorden runt sin egen axel. Förutom att det inte är det. För att det är väldigt kvantfysiskt det här. Det finns ingen korrespondensprincip som den som Bohr använde för när elektronen går runt atomkärnan. Du som är sugen på tillämpningar. En tillämpning är att försöka förstå solen bättre. Splittring av järnlinjen i solljus kan man använda för att mäta det lokala magnetfältet på solen och där de kartlägga solfläckar som är starkt kopplade till magnetfält på solen som är viktigt för exempel satellitkommunikation. Det här beror på min forskning till exempel genom frågan huruvida astrofysiska magnetfält som är en hel galax, alltså naturliga jättestora laboratorier med gigantiska magnetfält, kanske kan tillåta nya partiklar att produceras. Och jag gjorde en sån här forskning med en forskargrupp i Oxford som NASA tog upp i sin nyhetskanal 2020 och jag rekommenderar en fin video om det där. Men du som är jordnära Pauli-principen, alltså principen att ingen elektron får vara i någon annans tillstånd, det är därför vi måste bygga på nya här och det är det som ger periodiska systemet. Den kan man sedan fortsätta använda i artificiella atomer. Betrakta jitteratomer som en bit järn, koppar eller kisel som en jätteatom. I sin doktorsavhandling från 1928, den första avhandlingen med Heismer som handledare i Leipzig, presenterade Bloch en kvantmekanisk elektronteori för metaller. Det beskrivs i Kasser i kapitel 14 och en mer avancerad video som jag har för dig som verkligen intresserad. Jag hoppas du har fått någon känsla i alla fall för hur vi kan tyda spektralgenen och i dem se kvantfysiken.